Hej yo YouTube! Välkommen tillbaka till en reagera-video där jag ska titta på era klipp som ni har skickat in. Innan vi drar igång denna videon så är det så här att nu har ju season 10 kommit och det har börjat komma in mindre och mindre klipp till där. Så vill ni att jag ska fortsätta reagera på era klipp så måste ni skicka in klipp. Antingen från Xbox, från PlayStation eller från era PC-games. Skicka in klipp från season 10 och framåt nu. Skicka inte in äldre klipp för man vill ju se nya klipp som händer på den nya kartan med de nya grejerna. Vill ni skicka in klipp så finns en länk i beskrivningen där allting står hur ni skickar in. Och maxa er gärna för jag gör jättegärna de här videosen, men vill ni inte skicka in klipp så kan jag inte göra videos, så det går inte, så gör det. Innan vi drar igång så vill jag att du som tittar på det här tummar upp videon om du gillar mina reagera videos och om du gillar mig overall och mina videos. Klicka jättegärna på prenumerera och klicka på ringklockan så ni alltid får notiser. Och som sagt, vill ni stötta broder, använd Kevster under Supporter Creator så blir jag skittacksam. Nu så ska vi hoppa rakt in. All right, då kör vi. Sepsi, han sitter i bollen. Gött att de tog spot alltså. All right. Han har heavy. Nej, han har... Okej. Okay. Hunting. En. Okej, okay, okej. Okay. Fick en med sniper. Ooh, två. Fick två med sniper. Vilken legend. Vilken legend, han säger till sig själv. Vad skön han är. Vi ska se. Ta han en klipp, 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 klipp. Går han nu själv och klipper? Snälla. Han går ut själv och klipper. Han går ut själv och klipper. Jag måste ta zipline. Shield zone, okej. Okej, okay. Sniper. Ja. Oh, zipline, han var fet. Jag tar ziplinen över, de hoppas inte han. Oh, fet. Jävla fet han var. Nice, vad glad han blir. Shit, vad glad han blir. Okej, okay, dunder. Oh, jag fick en vad fet. Jag fick en luften, en snipe. Oh, oh, nej, det var, jag tror det var med sniper. Shit, nice dunder. El Zucchini, okej. Okay. Han hoppar och tar den, fan vad nice. Elias, okej. Okay. Okej. Okay. Har det gött, hej. Feten var Elias, snygg som fan, snygg som fan. Okej, okay, Fabbe. Han har en sån här bass boost på. Vi klappar. Oh, oh. Nej, varför spelar du din mic? Oh, man vill ju höra vad de säger. Okej, okay, Jäckes är min broder. Han är inne i one by one. Kom igen. Han kommer fejka detta, nej. Okej. Okay. Snygg retake. Uff, han trappar han, snygg. Nej, den var fet. Känn på den, har det gett, hej. Fet den var. Okej, okay, J-åt, J-åt. Vad clean den var. Vad är min mus där, min mus? Clean den var. Geot, geot. Snyggt. Oh, oh, oh. Oof. Den var så fet. Okej. Okay. Queen Tiki Masala. Har du gett? Har du gett? Har du gett? Har du gett? Kobe. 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 Oof, där ja. Oh. Tog tre. Hur många tog hon? Sjuk är hon. Okej, okay, Nymans. Var bor du då? Jag har familj som är från Luleå. Edit. Jag bor så långt bort från Luleå. Jag har familj. Oh, jag fet. Bor i Luleå. Trap, trap, trap. Oh. Oh. Get out, Blade Boys! Get out, Blade! Vem är ni? Ja, ah, vem är ni? Snyggt. Queen Tiki, nice. Roboten, okej. Okay. Har det gött! Jävla roboten. Danny! Vad skön hon är, Tiki. Vad bra det där var. Lalle, okej. Okay. Nej. Oh. Jag knockar! Klippa! Den är klippa, sjuk alltså, klippa. Att han sätter den i slipstream. Jag knockar ner! Fan vad jag saknar den slippen, den var OP som fan. Lecture asks, okej, okay, okej. Okay. Nej! Oh my god, det där var sjukt. Okej, okay, Lexflex. Han var inte gammal, eller? Oh, okay, oh. Ta en till. Vad glad han blir. Ta en till. Jag var kom. Nej, den var clean, den var snygg. Limpan hits, okej. Okay. Allt bra eller? Har det gett? 84, fet. Nu kommer han hila mig. Jag vill pusha. Han kommer dö nu. Hittar du bara skjuta ner mig? Nej, snygg. Den var clean Tobbe, som fan. Tobbe. Klipp det där. Klippa det där, Tobbe, för fan. I'm going to snipe you. Bop. Bop. Okej, okay, snipe one kill.
Nosegubbe, åh! Nosegubbe, klippte! Det var fel. Snabbt! Han sa nosegubbe inte också. Mr. Lugge, okej? Jag ligger fyra på dig. Nice, mokapan Kevin, alright? Oh, den var fet. Gick ett jävla avslut. Kan någon klippa det, snälla? Den var fet Kevin, snygg som fan. Shit, vad nice den var. Kan någon klippa? Okej, Lugge igen. Vad ska vi se? Kevster reagerar, hej. Nej men. Vad skön han är. Kevster reagerar. Snygg nödskap. Snygg nödskap. Quiet, okej. Är det en sniper eller? Oh, är den fet? Snälla var fet. Synd att han inte dog. Okej, okay, Queen Tiki Masala. Oj, dubbelsnipe. 200 IQ. Vad fan är det här? Men glad de blir, grym hon. Nej, det är folk precis här. Oh my, headshot i luften. Så klippte nice. Där. Oh my god. Snyggt som fan, Arvid. Nice. Strollix, okej. Okay. Backflip. Oh, nej. Oh my god, det var det snyggaste, den var vad spel. Oh my god. The buck, okej. Okay. Sniper mode. Jag skicka in ett klipp. Han säger, alltså jag skickar in ett klipp också. Nice. Det är ju asfett. Jäckis här, okej. Snygg edit. Fet. J8 igen, okej. Okay. 360. Nice avslut J8. Bra jobbat. Fett. Snygga 90s. Grym är du. Hey, grym är han. Lalle igen, okej. Okay. Skjut hit dig. Såja, Kevster! Såja, kommentera såja i YouTube. Queen Tiki, okej. Okay. Jaha, man kan klippa igenom fönstret så, det visste jag inte. Kan någon klippa det här? Nej, det är inte. Okej, okay, Nymans. Men det står Leo. Är det, det är nog någon som har skrivit, det är nog jag som har skrivit fel namn, tror jag. Vilken kill, boys! Den var fet. Oh! Var det du, Nymans? Kom! Den var fet. Ja. Connix, okej. Okay. Där är den, okej. Okay. Jag har 100 på en. Jag har 100 på andra. Något ena. Den här har jag sett innan. Tagga 100 på andra. Mocka i andra, tredje. Den här har jag sett innan, tror jag. Du, det är bara en som lever, det är bara en som lever. Oh, det här var länge sedan. Ja, ah, det här har jag sett innan. Klingers, alltså. Hej! Det var fet, och den var värd att se igen. Den var lätt värd att se igen. Emil KT, okej. Okay. Och det här var länge sedan. Oh, vad fet det var då! Oh, vi fan, bounce pads! Oh! Jag är så dålig, säger han och drar den. Mion, okej. Okay. Oh my god, snyggt Mion. Snyggt. Okej, okay, Mattev. Har det gött? Hej! Aj. Ja, den där gjorde riktigt ont, Matte. Oh! Den gjorde fan riktigt ont också, Matte. Sjuk är du. Du får inte streama på Twitch, tror jag inte, om du inte är 13 man. Fulls, okej. Okay. Oh! Wow! Oh, what the fuck? The fuck var det där? Isak Haga, okej. Okay. Det här var länge sedan, det var ju snö på kartan med grejer. Det var fet då. Nice, Isak. Okej, okay, W. Oh! Oh my god! Den där var helt sjuk, Rockets, okej. Okay. Alltså, jag visste att han skulle sätta den. Den var så jävla fet alltså. Grymt snygg. Åh, jag träffar aldrig sån här skott YouTube. Aldrig. Samuel tar 2. 3. Oh my god, fan vad snyggt. 4, vad gör du människa? Var alla? Ja, det var nog snyggt som fan. Där var videon slut. Jag ska byta så vi ser mig så här. Som sagt, det är skitroligt att titta på era klipp och jag vill jättegärna reagera på dem. Men ska jag kunna det så måste ni skicka in klipp. Det finns ett formulär i beskrivningen där ni skickar in klipp. Ni kan spela in
via OBS eller via Nvidia Shadowplay eller via andra inspelningsprogram. Gör det jättegärna, och när ni ser den här videon, skicka bara in season 10-klipp så vi får lite nya, färskare grejer än så här gamla klipp som blir asnice. Har ni diggat den här videon så vill jag att du som tittar på det tummar upp den om du inte redan gjort det. Prenumerera och ring klockan som sagt, för det hjälper mig som fan och jag ser att ni gillar mina videos. Utöver det så får ni ha en skitbra dag, så ses vi i nästa video. Vi hörs och ses. Ha det gott, hej!